I Linux-världen och naturligtvis även i Debian-världen är det massvis med olika tjänster som körs på en dator samtidigt. Jag tänkte vi skulle ta och hoppa in i vår terminal och titta lite närmare på just hur vi kan hantera sådana här tjänster. Vi börjar med att logga in på vår server och nu är det tjänsterna som vi ska hantera, så därför låter det som en bra idé att vara rotanvändare. Vi loggar in med root och lösenordet som jag satte på rotanvändare. Okej, nu är vi inloggade som rotanvändare här. Hantering av tjänster görs med ett kommando som heter system control. Om vi skriver system control, system CTL, då får jag information om tjänsterna som körs. Jag trycker på enter. Här kommer en lista på alla tjänster som körs på systemet. Det är ganska många olika tjänster och lite bökigt att se vilka tjänster som är igång. Det finns kommandon jag kan naturligtvis skriva för att få den här listan utskriven på en lite smidigare sätt. Om vi exempelvis säger system control status, då skickas det ut en statuslista över vilka tjänster som körs. Den här statuslistan är sorterad och grupperad och hierarkisk av naturen. Jag kan exempelvis se här om vi bläddrar ner till system.slice i mitten på bilden. Här finns då några olika tjänster som alla har föräldertjänsten system.slice. System.slice är en systemtjänst som drar igång andra systemtjänster, exempelvis DBAS, NTP, Logindemonen, Cron och så vidare och så vidare. NTP.service verkar köras just nu. NTP.service, Network Time Protocol, står NTP för och det är en servertjänst som hanterar att jag ska kunna vara server som andra datorer kan fråga vad klockan är. Om vi lägger på lite mer information om just den där tjänsten genom att säga System Control Status NTP. Trycker på Enter. Då får jag reda på information om just tjänsten NTP, alltså Network Time Service. Jag ser i grönt här att det står Active Running. Den här är startad och den körs sedan klockan 08.26, den startades igång för 6 minuter sedan. Jag kan läsa lite mer information om just den här tjänsten. Hur mycket minne tjänsten äter upp och så vidare och så vidare. Så system control status och namn på en viss tjänst ger mig då information om just den här tjänsten. Det finns många andra tjänster som körs på systemet och jag kan naturligtvis titta på de här. Jag kan naturligtvis även använda kommandot system control för att hantera tjänster. Om jag exempelvis tar och rensar skärmen, om jag exempelvis skriver system control stopp NTP så stannar jag tjänsten NTP. Vi kan nu titta igen, system control status NTP. Vad har hänt med tjänsten sedan sist? Active statet är nu inactive som vi ser här på den raden. Den är avslutad. Den avslutades för 9 sekunder sedan enligt den här listan. Så på det sättet ska jag då starta och stoppa tjänster med hjälp av system control. Vi tar och startar igång tjänsten igen genom att säga system control start NTP. Nu är tjänsten igång. Vi rensar skärmen och tittar på statusen just nu. Jajamensan, nu är den aktiv och det hände för 7 sekunder sedan. Jag kan med hjälp av system control starta tjänster, stoppa tjänster och få information om tjänster.
På alla raderna som vi ser under till här, det står Soliciting Pool Server 192.36 och så vidare. Det här är IP-adresser till tidsservrar, alltså hela grejen med just tidsservrar är ju att jag har kopplat min dator till någon annan tidsserver, någon server som garanterat vet vad klockan är. Och min nya blanka tidsserver kommer helt enkelt att fråga servrarna som finns listade här. Vad är klockan helt enkelt? Och jag ställer den som en fråga och får ett svar och min server kommer att sätta tiden därefter helt enkelt. Vi använder nu kommandot System Control för att hantera våra tjänster. System Control är en del av systemd som är det sätt som vi använder för att kontrollera tjänster i Debian med. Före systemd så var det ett annat system som heter sysvinit som användes för att hantera tjänster. De här två används båda två. Man föredrar att använda systemd, men alla systemvinit-skript finns kvar. Om vi tar oss till katalogen etc/init.d och tittar på en fillistning där, så ser vi att i etc/init.d-katalogen ligger en del skript. De här skripten är hanterare av mina tjänster i en sysvinit-värld. Jag kan, om jag vill, stoppa tjänsten NTP. Vi kan väl titta om den är igång. System Control, Status NTP. Nu använder jag systemd för att kolla om tjänsten är igång. Och det är den, den står som active. Om jag nu vill stänga av NTP-servern med hjälp av sysvinit, så skriver jag helt sonika etc/init.d NTP och ger argumentet stopp till den. Stoppa den här tidsservern. Jag kan nu använda systemd för att kontrollera om tjänsten är igång eller inte. Och nej, den är inte igång. Och jag kan nu använda till exempel systemd för att starta NTP-tjänsten. Så vi har både systemd och sysvinit installerade som vanligt. Vi kan använda båda två, men vi föredrar nu för tiden att använda oss av systemd. Med hjälp av systemd så kan jag göra allt möjligt på servern, men vi kan väl titta lite noggrannare på det här skriptet som ligger här i. Startskriptet, eller rättare sagt hanterarskriptet för just NTP. Hur ser det ut? Vi ser att skriptet är av typen binsh, det vill säga ett shell-skript som deklarerar lite variabler och testar om den kör som en demon och så vidare och så vidare. De här skripten som ligger här är för övrigt ett mycket bra ställe att titta på om man vill lära sig hur shell-skript fungerar. De här skripten finns alltid att tillgå, de ligger alltid installerade på datorn och jag kan nu se exempelvis att det står case$in. Här är argumenten som jag ger till skriptet. Om $1 är mitt argument så kan jag ge argumentet start, stopp, restart, force, reload, try, restart och så vidare till det. Om jag ger kommandot start som vi gjorde här nyss, eller stopp och det kanske vi körde, så ser vi då vad som skrivs ut på skärmen och hur skriptet gör för att försöka starta igång den här tjänsten. Så här ser vi att jag kan även säga status. Om vi hoppar ur det här och skriver etc/init NTP status, så får jag upp information om tjänsten på precis samma sätt som jag hade skrivit system control status NTP.
Så sysvinit hanteras av skript som ligger i systemd-katalogen, eller sysvinit scripts hanteras av saker som ligger exempelvis i mappen etc/init-d. Där ligger start, stopp, skript och så vidare till tjänster. Jag kan också använda systemd-skripten för att hantera mina tjänster, och då är det systemcontrol-kommandot som jag använder mig av för att se vilka tjänster som körs och för att starta och stoppa de olika tjänsterna. Så det är de två varianterna vi har av hanterare av våra tjänster. Sysvinit som är den gamla modellen och systemd som är den nya modellen. Och vi vill ju använda den nya modellen såklart. Den har många fördelar. Och då är det kommandot system control som vi använder för att hantera de här skripten med. Jag kan göra massvis med olika saker med system control. Exempelvis så kan jag starta om mitt system. Om jag säger system control reboot så startar jag helt sonika om mitt system. Och med det så tackar jag för uppmärksamheten. Ha det så bra.